välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Alltså vet ni vad jag märkte precis? Jag har ju fått jättemycket problem med den kliande hårbotten. För att innan så använde jag ju Garniers shampoo. Det här som jag pratar om hela tiden. Jag tycker om det jättemycket. Det är så bra för mitt hår. Och då hade jag inga problem med att min hårbotten kliade heller. Och jag har använt upp 2 flaskor av det shampoot. Men nu senast när det är till slut så hade vi ett annat shampoo här hemma som vi började använda för att vi liksom hade det. Så då tyckte vi det var onödigt att köpa ett nytt. Och då har jag fått en jättekliande hårbotten av denna. Och sen nu idag när jag satt och sminkade mig så såg jag att jag är helt röd i hårbotten. Jag kan se det här också. Alltså, jag vet inte om man kan se det så bra här, men jag har typ fått eksem i hela hårbotten. Jag behöver köpa nytt shampoo för att det här, alltså jag blir galen, det kliar så mycket. Vi har faktiskt sånt här shampoo hemma som är typ mot eksem och sånt här i hårbotten för att se bara problem med det innan. Så jag ska testa att tvätta håret med det. Och så, jag ska ju till Väla idag så jag ska se om jag kan hitta schampot på normal. Och så får jag köpa det där Garnier-schampot igen. För att nu när jag har sett här med att jag har eksem hela hårbotten så förstår jag varför det kliar så mycket som det gör. Jag måste ta och kolla upp bara när Väla öppnar. För jag vet faktiskt inte. De öppnar 10:00. Jag ska bara ta och göra lite frukost. Jag sa ju det i min förra vlogg att jag skulle på H&M för att jag så här vill känna lite på vissa kläder som jag kollat på i appen. När jag köper kläder så vill jag ju köpa kläder som håller i många år. Om jag köper en tröja vill jag ha den tröjan om 10 år. Så jag tycker ofta om att så här känna på material. För att jag tycker ändå ganska snabbt så kan man ändå se om något liksom kommer hålla länge eller om det inte är så bra kvalitet. Man kan ju självklart läsa också på alltså vad det är gjort av för material och sånt här. Men jag tycker ändå om att känna på saker. Och sen så är jag väldigt osäker i vad jag har för storlek. Som i somras när jag shoppade. Det var liksom så här. Några tröjor jag köpte, de fick jag köpa typ i storlek XL. Men sen några andra tröjor som jag köpte, de köpte jag i storlek M. Och sen så här när jag beställt saker så har jag... Ja, men jag köper i typ L eller XL. Men det har varit alldeles för stort och det har inte suttit som jag ville. Så jag vill gärna testa det innan för att jag... Alltså jag tycker inte om att handla saker utan att ha provat det. Och det har jag sagt jättemånga gånger. Men jag fick ju presentkort i julklapp. Så de tänker jag att jag ska använda. För att jag känner verkligen inte att jag har... Alltså jag har inte mycket kläder. Och jag har inte mycket som jag liksom vill ha på mig. För att de senaste åren så har jag typ inte köpt några kläder. Det är inte alls mycket om man jämför med kläder, alltså hur mycket kläder jag köpte förr. Och så mycket kläder vill jag ju liksom inte konsumera. Som jag gjorde förr. Men jag vill ju ändå liksom ha... Alltså en mängd kläder som jag ändå känner att jag typ så här kan ha på mig någonting fint dagligen. För att jag slutade helt köpa kläder. Ett, för att jag gick upp jättemycket i vikt och mediciner. Och jag kände mig, alltså, det var en helt ny värld med att jag liksom inte kunde gå in i en affär och testa saker. För att ingenting passar mig. Och det har jag liksom inte upplevt innan. Och det var faktiskt jättejobbigt. Och jag liksom så här visste inte vad jag skulle köpa eller vad jag ska ha på mig och sånt här. Och sen också, alltså på alla arbetsplatser som jag har haft nu. Så har jag också haft arbetskläder och då har det känts så jävla onödigt att köpa kläder för att jag hade aldrig vanliga kläder på mig. Utan jag hade alltid arbetskläder för att man jobbar ju hela jävla tiden och man jobbar heltid liksom. Så nu när jag så här ska ha kläder på mig varje dag så känner jag inte att jag har
tillräckligt att välja på. Jag tycker ju om att klä mig fint och jag tycker om kläder. Jag tycker det är jättekul att sätta ihop olika outfits och såna här saker. Så att jag vill ju gärna ha lite variation. Jag förstår att vissa personer kanske nöjer sig med 3 tröjor, men jag vill gärna ha lite mer än så. Oj, de har en säng på taket. Lyxparkering! Jag ska bara ladda upp med lite musik i öronen. Jag tycker inte om att vara i affärer, köpcentrum. Jag hatar platser med mycket folk. För det är bara så jävla jobbigt med så mycket intryck. Och jag blir bara så helt slut. Alltså efter jag har varit på Värla. Så kan jag sova i 3 dygn typ. För jag blir helt jävla utmattad av att vara där inne. Men jag tycker att det hjälper mycket att. Alltså ha hörlurar i och typ lyssna på musik eller någonting. Och förhoppningsvis är här inte så mycket folk nu. Det är liksom en tisdag. Men här är alltid jättemycket folk. Alltså det kvittar fan när man åker på Väla. Här är alltid jättemycket folk. Det här var ett sånt jävla stort fail. Jag har flera par byxor, jeans, som jag beställde från H&M förra hösten. Ja, det måste ha varit förra hösten. Som då är i storlek 46. Och det är så här, det är olika modeller och det är inga som är liksom i så här stretchigt jeansmaterial. Så det är ingenting som töjer sig. Utan det är sånt här jättestyvt jeansmaterial. När jag köpte dem så satt de liksom... Ja, de passar. Men nu har jag ju märkt att de här har blivit väldigt lösa på mig. Och det är inte så här att jag har använt dem mycket så att jag har töjt ut dem. Så går jag in på H&M nu. Och de hade faktiskt upp till storlek 46 i byxor. Det har de inte haft förr. Men de hade faktiskt det i affären. Jag plockade på mig typ över 10 par. Testade alla. För det första. Alla, exakt alla oavsett vilken modell det var. De var cirka 2 meter för långa för mina ben. Alltså det såg ut som jag hade simfötter på mig. Så där är första problemet. Jag förstår inte varför alla byxor är så fucking långa. Nummer 2. Jag kunde inte stänga ett endaste par av dessa. Och då tog jag ändå några av de här modellerna som jag tog var i sånt här stretchigt jeansmaterial. Som de som jag har på mig idag. Och de här är också i storlek 46. Och de här är alltså asstora. Jag tappar dessa när jag går. Men de här har ju blivit lite uttöjda och sånt här. Men det är samma material. Så det är liksom... Hur kan... Alltså... Jag förstår inte det här. Men varför blir storlekarna mindre och mindre och mindre för varenda år? Vissa säger att det är bullshit att storlekarna alltid har varit samma och bla bla bla. Att bara folk har blivit fetare. Men det är inte sant för att jag har jättemycket kläder som jag har köpt för typ 10-15 år sedan. Som är i storlek typ SM. Som är större än en storlek L är idag. Varför gör man storlekarna mindre? Alltså det går ju inte att handla. Alltså jag kan inte handla byxor i en affär. Det är så frustrerande som jag har sagt att man ska behöva sitta och beställa hem. Om jag ska köpa ett par jeans så behöver jag beställa hem jeans för typ 3000 kronor. För att jag behöver sitta och köpa i olika modeller. Och så behöver jag i de här... I varje modell som jag köper så behöver jag köpa 3 olika storlekar för att jag vet inte vilken som kommer passa. Och det är så jävla frustrerande. Men det kommer jag få göra nu. Ja, som alltid. Och jag, det var också ett jättestort fel för att jag kunde inte hitta några av tröjorna och sånt här som jag hade tittat på online. Jag kunde inte hitta dem i affären. Och jag ville gärna göra det för att jag är så jävla osäker på vilken storlek jag ska ta. Jag ska köpa jord. Men jag vet inte var jag ska köpa den. Jag vill heller inte betala jättemycket pengar för den. Jag vet att de har på Lidl. Eller de har haft på sommaren. Jag vet inte om de har nu på vintern. Så jag vet inte om jag ska köra till granngården. Och köpa där. Granngården, jord. Jag har lite jord hemma, men det är inte alls mycket. Men jag ska inte köpa 51 säckar. 69, 59.
Okej, det var inte så dyrt på Granngården. Jag hoppas de har det i butik, men vi kör bort dit och ser. Jag tror det får bli den här. Hej! Jord. Som jag nämnde innan så var ju H&M en total flopp. Nu välte jorden. Jag köpte i alla fall ett nytt shampoo. Och det här är inte det vi har haft innan, för vi har haft en som var banan. Det här är kakaosmör. Men den här var för tårt och lockigt hår. Så jag tänker att det passar ju min hårtyp ännu bättre. Jag bara ser hur den luktar. Jag gillar ju inte kokosdoft. Men den här luktar inte så mycket kokos, och den luktar faktiskt godare än bananen. För att jag älskar bananschampot, men det enda klagomålet jag har är att jag tycker inte doften på den är så god. Sen så köpte jag bara tops. Alltså jag tror nog senast jag köpte tops, alltså det var nog typ 3 år sedan. Sen köpte jag denna. En björn. På Granngården. De säljer sådana där. Ja, och sen så köpte jag ju jorden som ni såg. Det är ju mars nu, och en del av grejerna som jag ska så behöver ju förodlas redan nu. Och jag har inte så mycket jord, så jag behöver köpa lite mer extra jord. Inte äta plasten, Selma. Jag ska inte alls odla mycket. Tog hon det nu? Ja, det gjorde hon. Jag ska inte alls odla mycket i år, för att vi har ingen plats till att odla någonstans. Jag har planer för balkongen senare, så att jag ska kunna odla mer grejer sen. För att jag kommer kunna odla typ tomater och gurka och sånt här på balkongen. För att här, det är ju som ett växthus. Men jag har inte platsen än, så det får bli i framtiden. Så det här året så blir det bara lite sådana här små saker. Så det ska bli jättekul. Jag älskar att odla saker. Jag hade ju bestämt mig innan för att jag skulle köpa en koloni. Hade helst ställt in mig på att jag skulle göra det, men det blir lite svårt nu. Och det sjukaste är ju att en koloni kostar mer än vad mina föräldrar köpte sitt hus för. Det är asdyrt att köpa en koloni också. Men självklart billigare än att köpa ett hus. Så ja, det kommer ju typ heller aldrig hända. Så att jag får hålla mig till odling på balkongen. Men jag har kommit på en skitsmart lösning till det. Jag kan berätta det för er på fredag. Men ja, alltså jag älskar att så grejer. Det är så kul. Och jag älskar att ha färska grönsaker och bara kunna gå och plocka och äta av på sommaren. Det är riktigt lyxigt, för att det blir ju så mycket godare när man odlar det själv. Okej, jag tänkte att jag skulle titta lite på de här grejerna som jag har kollat på H&M. Jag letar efter den här tröjan. Det är sån här bara vanlig t-shirt. Men jag kunde inte hitta den. Och jag är så osäker på vilken storlek jag ska ta. Jag vet inte om jag ska ha storlek M eller storlek L. För att jag vill att den ska vara oversized. Men jag vill heller inte att den är så här för stor. Så att man ser att den liksom är stor. För så här när alltså den blir för stor, så hamnar ju sömmarna helt fel. Och då ser ju bara kläderna konstigt ut när man har på sig. Och sen så har jag även kollat på en sån här tröja. Den kunde jag heller inte hitta i affären. Och det är samma sak här. Jag vet inte vad jag ska ha för storlek. För jag vill heller inte att den ska bli för lång. För då kommer den typ bli som en klänning på mig. Sen har jag tänkt typ den här. Jag vet heller inte vad jag ska ta för storlek på den. Alltså jag måste ha byxor. Det är det som är liksom prio. För att jag har inte särskilt många byxor att ha på mig. Eller så får jag göra så att jag bara köper typ överdelar och kanske någon klänning eller någonting. Och sen så får jag i så fall köpa byxor någon annanstans, någon annan gång. Men jag vet ändå inte vad jag ska ta för en storlek. Jag tror att jag får göra ett nytt försök sen. Jag kommer typ inte palla åka till Värla på några veckor. Och så får jag gå in på H&M igen. Och så får jag se vad jag hittar. Och så får jag testa där. Så behöver jag inte beställa online. Och så får jag köpa. Kanske om jag hittar några andra byxor som inte är jeans. Men jag vill ha jeans. Och typ toppar bara. För att det har jag inte så mycket. Jag har ju typ så här svarta bara. Men alla ser ju likadana ut. Men typ t-shirts med något
tryck, alltså inte för mycket, men någonting lite kul. Och så här basic grejer och kanske någon klänning eller något sånt, så om jag kan hitta något sånt istället. Jag blir galen, det kliar så mycket i min hårbotten. Alltså jag överväger lite att duscha nu. Men ja, jag får vänta till ikväll. Så ska jag ta och tvätta håret. Jag håller på att bli galen. Det syns inte så mycket i kameran, men jag är typ illröd. Så himla typiskt. För att jag har haft lite så här problem med hårbotten innan. Och sen så bytte jag ju till det här Garnier-shampoot och så har jag inte haft några problem. Allting har varit frid och fröjd. Och sen nu har jag, alltså så här har det aldrig varit innan. Jag har liksom inte haft stora utslag och eksem i hårbotten som jag har fått nu. Så här allvarligt har det liksom aldrig varit. Men så typiskt. Jag skulle aldrig bytt shampoo. Siri skit ner sig precis. Jag tror att det är någon som är på vinden. För att det var någon som gick här uppe. Men hon blev så jävla rädd. Jag vet faktiskt inte var hon tog vägen. Jag tror de har gömt sig under sängen. Något som jag har varit så extremt dålig på, alltså de senaste månaderna, det är att dricka tillräckligt mycket vatten om dagen. Alltså just nu jag dricker typ ingenting. Jag har faktiskt plockat fram min gamla flaska. Det här är en sån här som håller, ja, antingen varmt eller kallt länge. En termoflaska. Så jag tänker, om jag dricker 4 såna här om dagen, så är det ju lagom mängd vatten. Men jag kommer liksom inte ihåg att dricka under dagen när jag bara är hemma så här. Det är ingenting som jag liksom tänker på att jag ska göra. Så jag måste verkligen komma ihåg nu framåt att fylla denna med vatten flera gånger om dagen och dricka. Så att jag faktiskt får i mig tillräckligt mycket vätska. Jag har letat fram min sån här lilla låda med fröer. Jag har faktiskt ändå ganska många. Några är inte öppnade. Några är öppnade. Som jag har satt andra år. Jag gick igenom dem. Bara för att se så här. Ja, men vad jag hade och vad det är som behövs för sås. Och vad jag vill så. Och vad som får vänta. Typ som jag kommer i, jag tror inte jag kommer sätta typ, alltså jag har så här blommor. Jag tror inte det är någonting jag kommer så. Eftersom jag har så ont om plats, så vill jag ju så här prioritera saker som jag faktiskt har. Åh, alltså så fint, kolla här. Blåklint. Tänk om man hade haft mer plats och kunnat så dem och så hade man kunnat ha dem till midsommar. Åh, eller så fint att bara ha i trädgården. Jag vill ha en trädgård. Nej, men jag kommer så här prioritera saker som jag faktiskt, alltså, har användning för. På grund av platsbristen som är på balkongen. Och sen så behöver jag även, jag har ju ganska mycket så här kattgräs. Det behöver jag så. Så att katterna kan äta av det. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. Under tiden maten tillagas tänkte jag att jag skulle föra över topsen, för att jag har en sån här förpackning, gammal topsförpackning. Där är några tops kvar, så jag tänker att jag ska lägga över de här. Vilken konstig förpackning. Vad svårt det var att få ut dem. Jag tänkte nämligen att jag kan spara den här topsförpackningen. Frågan är bara om
alla får plats i denna. För att jag tänkte, den här är ju av plast. Så kan jag ha den till att plantera grejer i. Typ mindre än halva boken fick plats i den här. Där är fortfarande jättemånga topsar kvar. Men jag tänkte att eftersom den här var i plast så kan jag bara göra hål under till. Och så kan jag använda den som en innerkruka. Den här går ju typ inte att stänga igen. Och alltså sånt här. Pill. Kommer fan slänga ut det genom fönstret. Det får vänta. Jag ska se dem här. Hej. Tops. Jag vet att du tycker om att äta sådana. Det får vänta tills jag har, ja, om ett år kanske. Det var en god tanke. Men det gick inte. Alltså jag blev så trött på mig själv. Jag var inne i förrådet. För att jag hittade en påse. Och så skulle jag vika ihop den och lägga den i förrådet. Sen så såg jag, oh deo. Och så kom jag tänka på att min deo är snart slut. Så jag tog den här och skulle gå och lägga den i badrummet. I skåpet. Istället så går jag in här i köket. Och sätter den i skafferiet. Åh! Oh. Så nu ska vi se om den här ledfilen går att använda eller inte. Den var nog gammal. Den smakar lite speciellt. Jag får se om jag kan hitta en annan sås. Till Sebbe. Självklart så fanns inte det. Vi har pyttelite av den här. Jag vet inte om jag typ ska värma upp den och typ i med lite dill eller någonting. Så den här laxen och risen och den här konstiga såsen som jag inte ens vet om den är god. Det är ju Sebbe som ska äta det. Jag har ju såna här. Biffar med potatis och sås som jag gjorde för ett tag sedan. Så här blev Sebbes mat. Och sen så äter jag här mina biffar. Vi ska även se första avsnittet av nya säsongen av Valgrens Värld. Mm. Som vi har längtat. Ja, det har vi. Ja. Ja. Mm. Vårt favoritprogram. Ja. Jag ångrar mig så himla mycket att jag inte köpte inpackningen som tillhörde schampot, för att nu när jag höll på duschen och jag skulle lägga i inpackning så märkte jag ju det att jag har knappt någon inpackning kvar. Där är typ till en halv gång till. Så jag får gå in på Nomad nästa gång jag är på Väla och köpa en sån också. Jag var inne på Lyko och kollade också, men de säljer inte den här för torrt och lockigt hår. Det enda stället jag kunde hitta det online på typ en seriös sida var Look Fantastic. Så kolla normal om ni vill testa. Oh fuck. Herregud vad röd jag är i ögat. Jag märkte även det direkt nu när jag använde det här andra schampot. Att mitt hår känns liksom inte torrt när jag schamponerar håret. Och när jag sköljer ur det. För det gjorde det heller inte med den här bananschampot. Det är därför jag tyckte om det så himla mycket. För att jag upplever det med väldigt, väldigt många schampon. Och det schampot jag har använt nu. Alltså när jag har sköljt ur det ur mitt hår så har mitt hår känts som hö liksom. Din träning är bra? Ja. Ja? Det var skittråkigt. Jag sa vad var det träning? Ja men all träning är tråkigt. Jag startade en maskin nu och så satte jag den på sånt här snabbt tvättläge. Så att jag ska hinna tvätta och torktumla dem. För att vi har ju så här att ordningsregler i boendet. Man får inte tvätta och föra liv och torktumla och sånt här efter klockan 22. Men nu kommer jag hinna. För klockan är 6.
Jag har inte druckit så jättemycket. Det är jättedumt av mig. För jag vill heller inte dricka massa vatten på kvällen. För liksom, även fast jag inte dricker mycket på kvällen, så behöver jag ändå gå upp och kissa typ 2 gånger på natten. Och om jag har druckit en massa så behöver jag gå upp och kissa typ 4 gånger. Och det är lite störigt. Jag tror att jag har Sveriges minsta blåsa. Just det, idag när jag filmar. Oj, gud vad mörkt det blev. Så är det den 1 mars. Och jag gjorde klart min bullet journal innan idag. Men jag har en sak till som jag kan tracka i mina trackers. Jag har inte kommit på vad det ska vara. Så här är framsidan. Jag blev inte jättenöjd med det. Jag tyckte det här blev ganska fult. Men ja, jag tänkte mars, våren börjar komma. Det börjar bli lite mer sol, men ändå så är det mulet och regnar. För att det är vår. Och sen börjar man förså och det börjar komma lite små skott och sånt. Sen här har vi mina trackers och där har jag en till. Men jag vet inte vad jag ska tracka. Och sen här har vi mina mål och sen så har jag en vattentracker. Och sen har jag faktiskt inte haft en mood tracker innan. Men det körde jag på denna månaden, så här kan jag fylla i de här färgerna efter hur jag har mått. Jag kom faktiskt på en tracker nu när jag satt här och tänkte efter. Jag skrev ner naturligt hår, så fort jag har håret naturligt där jag bara har tvättat det och låter det vara lockigt, så kryssar jag i det. Så får vi se hur det går med det. Alltså jag är så trött. Vi stänger här så att vi slipper höra på det där. Sebbe skulle bara spela färdigt. Och så ska vi se en film. Vi brukar oftast inte gå och lägga oss här tidigt. Men jag känner att jag är så trött idag, så jag tror nog om vi ser en film så kanske jag kan somna tidigare idag. Det är en jättebusig mysa där. Det får vara allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hej då. We need to find. Say you go.